Linnea Johansson, klar för fortsättning i LOC. Först och främst, hur känns det här? Det känns otroligt kul. Varit här under min gymnasietid nu i 3 år och är glad för en fortsättning i LOC. Var det ett svårt val att komma fram till att det var här framtiden skulle vara? Jag har alltid tyckt om Linköping och staden här är underbart fin. Så jag verkligen trivs bra med laget och sådär. Så jag tror att Linköping har en bra miljö att utvecklas i. Så det känns bra. Du, som du säger, har varit här under hela gymnasietiden. Hur ser du på den resan som snart kommer att ta slut i och med att du tar studenten om en månad ungefär? Nej, men jag hade lite tufft där första året. Jag drabbades av en hjärnskakning som höll i sig nästan 6 månader. Så starten var lite tuff, men i år känner jag verkligen att jag kunde få bra träning och ett litet genombrott. Vad är det som ligger bakom det här genombrottet, tror du? Mycket hård träning. Många timmar som jag lägger ner på träning och gärna lite extra om det. Så behövs också. Sen så har jag bra dialog med Thomas Pekin Pettersson, vår nya tränare, som gjorde mig till center. Så det har varit ett stort lyft. Och du har även börjat göra anspråk på en plats i landslaget. Hur känns det? Väldigt kul. Det är ju ett kvitto på att man gör någonting bra. Det är alltid en dröm att sätta på sig den tröjan varje gång man får möjlighet till det. Hur ser du på framtiden nu då? Du kommer att vara i Linköping de närmaste åren här. Jättekul att få utvecklas här. Stora mål har jag nu. Det speciellt kommande säsong. Mycket som väntar med OS-kval och OS som försöker gå mot. Samtidigt som man ska vara en ledare spelare här i Linköping. För laget och sådär, vad vill du uppnå? Självklart vill jag vara en bidragande spelare och jag har min starka sida där jag gör poäng. Så givetvis vill jag bidra och vara den avgörande spelaren och göra lite mål och passa ute. Som du sa, genombrott säsongen som var. Om vi tittar på den ur ett helhetsperspektiv liksom, med förlaget och så vidare. Det tog slut i kvartsfinalen. Hur sammanfattar du senaste säsongen? Vi hade ett lite tufft år förra året. Hade lite svårt. Vi började väldigt bra och sen så sprättade vi iväg lite i laget och sådär. Fick inte riktigt ihop det. Det syntes i kvartsfinalen tyvärr. Var det just att man inte lyckades hålla ihop gruppen som blev det avgörande i slutändan? Jag tror det. Vi ställdes mot Djurgården där som var ett väldigt tajt lag och som kämpade för varandra. Och vi hade inte riktigt den känslan. Du sa förut att du trivs i Linköping som stad och så vidare. Vad har flytten liksom inneburit mer än att du har utvecklats till en jäkligt bra hockeyspelare? Självklart att ha steget att flytta hemifrån vid rätt ung ålder. Man lär sig otroligt mycket. Allt runt om och sådär. Så självklart växer man som person och man får klara sig själv och göra de där vuxensysslorna som inte man var i tidigare. Vad är det för sysslor? Tvätta, diska och man har det rätt serverat när man är hemma, men det gäller att hålla tider och det gäller att pricka in bussarna i Linköping, inte alltid lätt och så vidare. Så det gäller att få ihop de bitarna. Känner du att du har mognat väldigt mycket genom flytten och just fått ta de här kliven? Absolut tror jag. Jag tror att man läser väldigt mycket om sig själv, hur man är som person och sen att komma till en ny miljö gör verkligen att man utvecklas också med andra personer som man inte har liksom träffat tidigare.